Sju systrar, kapitel 24. Är vi säkra? Kan vi lita på varandra? Vad vet underrättelsetjänsten? Är det sant? Är det inte fantasier alltihop? Är du säker på att din berättelse är sann? Hon ljuger, han ljuger, alla ljuger. Vem har rätt att rymma till Europa? Vem har erövrat Europa? Ska jag sticka mitt spjut i detta vackra skandinaviska territorium? Ska jag verkligen berätta min historia för poliserna? Finns jag i Säpos register? Finns de andra? Vem väljer ambassadpersonalen? Vilka är vi? När vi kom till Sverige på 70- och 80-talen hade också en grupp chilenare lämnat Rumänien. Det kom också lycksökare från Chile. Den chilenska ambassaden startade en underrättelsetjänst för diktaturen. Man spionerade på de politiska flyktingarnas aktiviteter. Man hade också information om de svenskar som deltog i solidaritetsarbetet med Chile. Informationen skickades direkt till DINA, den hemliga polisen, även kallad hundarna. De flesta ville inte tro på historien om spioner och hur de skaffade information. Jag hade i slutet av 70-talet, när antalet flyktingar ökat väsentligt, tagit emot en klasskamrat vars man arkebuserats i ett av de första koncentrationslägren som juntan hade skapat. Han arbetade vid Tullverket. Hans kropp hade inte hittats. Vi läste båda på klosterskolan. Jag visste att hon aldrig deltagit i några politiska manifestationer. Studenterna inom vänstern var övertygade om att de skulle förändra samhället tillsammans med arbetarna. Hon deltog inte ens i diskussionerna som vi hade i vår egen skola om klasskillnader. Hon tog aldrig ställning mot något. Hon följde aldrig med på några demonstrationer, inte ens för att titta på. När hon kom hade jag ingen aning om varför hon tagit sig till Sverige. Hon var för mig bara en dum och söt flicka. Jag skulle bara erbjuda henne och hennes son ett ställe att bo på. Hon hade bott en vecka hos mig när det började komma anonyma telefonsamtal. De hotade henne. De hotade också mig. En röst kallade mig för hora och menade att jag skulle ge fan i Sonja Armadillo. Efter det ändrade hon attityd. Hon försvann med sonen ur mitt liv lika snabbt som de kommit. I efterhand tror jag att det var sant det som berättades om spioner. Jag minns att vi båda togs emot av en man som sa sig tillhöra socialistpartiet. Denne man förhörde oss var för sig. Han påstod sig vara delägare i en stor restaurang vid Sankt Eriksplan i Stockholm. Jag svarade så gott det gick. Allt var overkligt. Miljön, mannen, rummet. Varför satt jag där? Trodde han att jag var dum? Jag hade ändå inget att berätta. Jag spelade återigen dum. Jag var så förstörd. Det var som en déjà vu. Jag satt där medan hans röst bara försvann. Jag såg honom. Jag hörde vad han sa. Men under en bråkdel av en sekund färdades jag till mina bödlar. Jag återupplevde förhören, slagen, våldet. Jag kände att hela kroppen spände sig. Jag var på väg att tappa rösten. Det gjorde så jävla ont i halsen. En knut knöt sig hårt. Jag harklade och en svag röst kom fram. Jag var rädd. Jag förstod inte vad jag gjorde där. Jag ville bara springa därifrån. Jag hör hur jag svarar trevande. Det stämmer att jag kom till en flyktingförläggning. Men jag kände inga där. Jag minns att Sam någonting. Minns inte hans namn. Han samlade oss alla.
Jag vet inte vart folk flyttade. Jag kände också en kvinna som hade arbetat för regeringen och en annan som hade kommit till Sverige som den enda representanten för indianerna. Jag menar, han tillhörde ursprungsbefolkningen. Minns inte vilken stam. Jag träffade också en representant för radikalerna. Men det har gått så lång tid. Jag talade om personer som var kända för alla. När jag lämnade restaurangen var jag omtumlad. Hände det detta på riktigt? Hände det mig? Hände det i Sverige? Vem ska jag prata med? Jag hade ingen att kommentera dessa händelser med. Jag hade upphört med all politik och kontakt med landsmän sedan ett par år. Jag hade frågat honom hur han på så kort tid haft råd att köpa en restaurang. Han berättade att han lånat pengar på banken, att han hade några delägare och att han hade arbetat hårt för restaurangen. Jag trodde inte ett dugg på hans berättelse. Det stämde inte, det var något skumt. Säkert en täckmantel för något annat. Jag fick senare veta att det fanns agenter som infiltrerade den chilenska gruppen, men de lyckades inte samla in något verkligt värdefull information. Att militärjuntan bytte strategi och slutade med spionerandet hade säkert att göra med en rad händelser och reaktioner från flera människor inom den chilenska organisationen. Sonja hade försvunnit med sin son. Hon hade en pojkvän som jag inte heller litade på. Många år senare spårade jag henne för att få veta vad som hänt och varför hon försvunnit. Du ger inte upp, sa hon. Jag vill förstå, sa jag. Hon påstod att det var jag som inte ville tala med henne. Hon var inte intresserad av mig eller mitt liv. Vi promenerade i Kungsträdgården och skilde sedan åt. Vi gick skilda vägar och senare via tidningar fick jag veta att hon reste till Chile för att identifiera kroppen av sin man. Han hade hittats, men bödlarna går fortfarande fria. Han var bara 25 år när han arkebuserades. I tidningarna beskrevs det som om han försökt fly. Jag fick aldrig någon klarhet i händelseförloppet. Jag var inte heller intresserad längre. Jag hade fått nog. Andra fick fortsätta sin kamp där. De som hade kommit med påhittade historier om diktaturens förföljelse ville bara få en bit av välfärden, sades det. Europa har alltid varit i andra länder. Koloniserat, fått möjligheter på andra kontinenter. Jag kritiserade inte de ekonomiska flyktingar som kom på 80-talet. Pinochet skickade också en del avskum. Dessa skulle jag aldrig försvara. Det fanns ekonomiska flyktingar som behövde en chans. Att fly på grund av hot och fattigdom eller krig är en mänsklig rättighet. Jag ger fan i politiken. Jag reder ut mitt liv. Mina systrar reder ut sina liv. Min lilla syster rensar garderoben. Hon kommer ut. Hon vill berätta att hon gillar kvinnor. Hon vill förklara för alla vem hon är. Hon vill förklara för hela världen att hon är lesbisk. Hon vill berätta för mor innan hon dör att hon alltid gillat kvinnor. Männen var bara en parentes. Männen var en kuliss. Männen var hennes straff. Systrarna är faktiskt kvinnor av samma mor och far, men väsensskilda från varandra. Vi var i chocktillstånd. Vi hade förklarat för kusinen som var polis att vi gärna ville promenera till kullarna där vi var födda. Jag på Santo Domingo och Violetta på Playa Ancha. Startpunkten från kyrkan, menade kusinen, var riskabel och han bar för säkerhets skull sitt tjänstevapen.
Det verkade överdrivet. Ja, men de ser att ni är turister, förklarade han. Hade landet förändrats så mycket? Jag gick ju ensam till skolan vid 6 års ålder, tänkte jag, och sa, vi pratar ju samma språk, vi kommer inte att bli rånade. Vi har inga smycken, vi har inga värdesaker med oss. Ni har telefoner, ni har kort och kontanter, det räcker. Vill ni så följer jag med. Han var en rutinerad polis och även om han var civilklädd så var det något med hans attityd som avslöjade honom. Vi hade gått en halvtimme, fotograferat och besökt den övergivna bergbanan som jag mindes, den som låg långt hemifrån, när han plötsligt vände sig om och stannade. Han hade identifierat några ungdomar som följde efter oss. Han stannade på ett visst sätt och kanske gjorde han en gest så att de bara försvann. Vi fortsatte att gå uppåt. Gatorna var asfalterade och borta var kullerstenarna som vi mindes. Fasaderna var inte längre i plåt och det fanns färre skjul. En förbättring hade skett och även personbilarna hade blivit fler. Vi kom till adressen på Calle Quirigue. Huset var borta. Det var rivet. Avståndet till bergbanan var inte så långt. Barndomsbilderna hade andra mått. Var det så nära? Fanns denna trottoar här? Låg affären där jag köpte godis så nära? Det lustiga var att där huset en gång hade stått fanns ett mindre trähus målat i svenska flaggans färger gult och blått. Minnena snurrade som flashbilder. Jag såg alla grannar, barn jag lekt med. Jag såg onda människor. Jag såg lusfamiljen. Jag såg gubben som runkade. Jag såg gubben som lurade barnen att sitta i hans knä och passade på att smeka lite extra. Jag såg alla lekar jag lekt med pojkarna. Alla slagsmål. Alla gånger jag vann kattögon. Alla gånger jag spelat fotboll med en boll gjord av utslitna strumpor. Jag såg tanten med den vackra trädgården och gubben som slipade knivar vars ramsa satte skräck i mig. Jag såg och kände doften av de söta karamellerna och nougat i smörpapper som lilla gubben i vita kockdräkten sålde. Allt passerade revy. Den asfalterade gatan var full med bilar. Vi undrade hur de klarade resan ner för kullarna utan att bromsarna slets ut. Jag såg mig också springa ner för berget. Jag såg mig åka bergbana för att åter springa och hinna med bussen. Skolporten stängdes om man inte kom i tid. Det gavs ingen pardon. Nunnorna var strikta och disciplin var för dem en dygd. Allt detta på några minuter. Jag såg alla i familjen, alla systrar, utom Bajständer, för hon var född i den nya moderna lägenheten dit vi flyttat i början av 60-talet. Jag ser bröllopet, bröderna och församlingen. Jag förnimmer ibland även positiva saker. Dofterna kommer på nytt. Gångerna jag fick en påse nötter, gångerna jag fick en present till jul, godis som de äldsta systrarna gjort av mörkt socker. Spenvarm mjölk från get eller åsna som mor köpt av gubben. När regnet kom och tog med sig smuts från berget mot stadens centrum bakade mor pumpaplättar. Och den lena smaken av söt kondenserad mjölk. Mor gjorde den av pulvermjölk som rördes om med en järnpanna på El Bracero. Grillen. När mjölken var färdig hade den blivit brun. Nästan samma procedur som görs över eld när man bereder med smör. Jag kände att jag förflyttat mig direkt till 50-talet. Jag hörde, luktade, förnam varenda detalj av livet i ett hus som inte längre fanns. Inget var som vi tänkt oss. Och när kusinen frågade om vi skulle gå vidare hade jag helt tappat rösten.
Jag försökte. Jag försökte säga något och gjorde en gest till min syster och försökte viska, men inget hördes. Vi satte oss på en stentrappa. Det fanns många sådana, trappor av alla dess slag. Husen tycktes hänga ner som klasar ut efter kullarna. På den kalla stentrappan hägrade minnena. Jag sprang glatt, promenerade, ramlade. Jag och systrarna var på väg till stranden, en timmes promenad. Vi vilade, vi blev burna, vi bytte gata. Vi stod och betraktade det mystiska huset. Det var ett av de få hus i engelsk kolonialstil som fanns kvar. En bred och välstrukturerad port och den klassiska pation i mitten av byggnaden. Alla kunde historien om detta hus. Det sades att där fanns några äldre systrar instängda. Husets entré hade två stora cypresser på sidorna och det fanns flera träd bakom huset. Utanför den stora dörren stod två vaktande lejonstatyer. Vi tittade länge på huset innan vi tysta gick därifrån. Det bästa var att betrakta huset från lagom avstånd. Pekuncha påstod att om kvinnorna tog fast oss så kom man aldrig därifrån. När havet syntes närmare började vi springa. De äldre skrek att vi skulle vara försiktiga. Vi ramlade och gjorde oss illa på de stenlagda gatorna. Återigen måste vi bära sista sträckan innan vi var framme. Vi hittade en bra plats bland klipporna. Där var vi skyddade från vinden och samtidigt från sanden som vi gjorde. Det var inte kul att äta smörgåsar fulla av sand. Vi fick kissa i de många små pölar av saltvatten som samlades bland klipporna. Vattnet var annars iskallt. Alla badade och lekte bland alger och i pölarna. Det fanns en naturlig ansamling vatten där de mindre byggde sandslott. Då var alla bekymmer borta. Horisonten, saltet, brisen och rock'n'roll-musiken från pergolan vid restaurangen förgyllde tillvaron. På väg hem visade det sig att kanintänder hade tappat en sko. Det var vackra nya skor. Vi letade och letade i timmar. Ingen visste om någon hade tagit hennes sko. Om hon själv lämnat skon nära en våg och havet slukat den. Skon var totalt försvunnen. Det var en katastrof. Hon kunde inte gå och halta så hon måste bäras hela vägen hem. Det värsta var ändå straffet som väntade. Vandringen hem var oändlig. Inte ens det mystiska huset kändes skrämmande längre. Vi vågade till och med promenera på samma sida som huset låg. Nedstämda kom vi hem. Det var bara att acceptera straffet. Jag fick inte tillbaka rösten och valde att skriva lappar. Vi vilar en stund från vår vandring i mina barndomskvarter och sätter oss på en bar i närheten. Det finns 5 sådana i varje kvarter. Violetta föddes i den nya lägenheten. Hon behövde aldrig som vi andra gå ut på toaletten. Inte heller bli badad i en stor balja. Hon behövde inte tända kolet eller vänta på att kakan i den improviserade ugnen byggd av plåttunna skulle bli klar. Hon fick varmvatten från en varmvattenberedare direkt i kranen. Det fanns gasspis, kaklat badrum, bekväma rum och 2 vackra terrasser med rosor och andra vackra växter och buskar. Arbetarna hade fått det bättre. Far var nykter och hade plötsligt blivit affärsman. Violetta och Rottan ville inte hjälpa till från början. De skämdes för honom. Jag var omskolad från gudstron, radikaliserad och hade blivit medlem i socialistiska partiet med eget medlemskort.
Jag var så stolt att inneha ett sådant kort. Lenins ansikte på framsidan. Jag hade verkligen gått in för att vara en bra förebild och militant. På de politiska mötena var killarna förtjusande. Jag skulle arbeta hela sommaren med min bästa väninna, vars far var socialist sedan länge. Hon var tillsammans med en kille som enligt henne kom från en välbärgad familj. Jag själv hade ingen kille den sommaren. Jag var en duktig kamrat och lärde mig retoriken. Det var mycket kritik mot kommunisterna och hur fel de tänkte om revolutionen. De var mer sovjetvänliga än socialisterna. Det enda sättet att komma till makten var att bilda en allians med alla vänsterpartier, hade socialisterna sagt. Då skulle vi rösta för Salvador Allende. Det såg fint ut med samarbete på alla nivåer, fast innerst inne rådde stor misstro. Under den sommar som vi var aktiva i socialistisk ungdom hände mycket. Jag hade blivit förälskad i en nästan fiende. På en fest hade jag träffat en man som var kommunist. Det var bara att lämna tillbaka Leninkortet och gå över till hans parti. Jag skulle härmed bli en del av den nya revolutionära armén som skulle ta makten och följa proletariatets väg. För att delta i detta var jag också tvungen att visa vad jag gick för. Jag deltog i de flesta aktiviteterna. Fokus var arbetarna, de skulle medvetandegöras. De skulle dricka mindre, de skulle röka mindre, de skulle respektera sina fruar och kamrater, de skulle konsumera fisk. Vi unga universitetsstuderande sålde fisk i korgar, precis som fiskarna, för att bidra till den nya människan. Några arbetare skrek att vi var Rysslands lakejer. De skrek att Ryssland förstörde fiskenäringen med sina stora båtar. Sålde vi grönsaker skrek oppositionen att vi förstörde för de stackars bönderna. Sålde vi kycklingar så förstörde vi för broilerfabrikerna. När den första organiserade bojkotten mot den valde presidenten som näringslivet startade försvann det varor från marknaden. Då var det tusentals studenter som solidariserade sig med småproducenterna. Varor hämtades i lastbilar och mjölet fraktades med alla hjälpmedel som stod till förfogande. Strejker avlöste varandra. Studenterna deltog i solidaritetsaktioner och visade att det inte skulle bli lätt att krossa folket. Jag deltog i många aktiviteter i stan, på landet, i mitt eget kvarter. Jag förändrade min syn på arbetarklassen. Jag förändrade min blick på familjen och grannarna. Jag förändrade mitt sätt att se på världen. Jag förundrades över den kunskap och de förklaringar jag hittade. Jag läste all litteratur som jag kom över. Böckerna fanns hos min bästa väninna som inte själv läste utan bara irriterade sig över fadern. En förlorare, sa hon. De var inte välbärgade som jag trott. Döttrarna blev inte socialister. De avskydde socialismen. Fadern försökte förgäves uppfostra sina odugliga döttrar. Jag visste inte varför hon hatade sin far. Det var först på landet när de hade flyttat som vi kom nära varandra. En natt efter att ha dansat, druckit och rökt några jointar blev vi så kåta att vi smekte varandra och hade sex. Det var som i dvala. Natten var varm och tyst. Vi småskrattade och kände på varandra i mörkret. Sen kysstes vi utan att säga något. Bara gjorde det. Vi talade aldrig om händelsen. Upprepade det aldrig. Vi kände att vi kunde bära vår hemlighet. Det var inte kärlek. Det var bara sex. Vi ville inte gå ut i tomatfältet och arbeta. Men det gick inte att säga emot hennes far. Hon förstod inte varför han köpte huset. Ingen i familjen trivdes egentligen på landet. Hans fru blev med tiden så deprimerad
att de måste sälja det. De hade behållit lägenheten i Valparaiso. Deras lantäventyr varade bara i 3 år. Väl tillbaka i stan träffades vi på nytt. Det var då hon berättade att livet blivit så hårt och att hennes mor bara grät och inte ville resa sig från sängen. Hennes far, som alltid haft sista ordet, gav till sist med sig och de återvände till stan. Han hade fått diabetes och det var som en dödsdom. Hon visade för mig ett fotoalbum och berättade att hennes far egentligen inte ville ha en flicka när hon föddes. Han hade fått 2 pojkar, men den ene dog mycket ung och den andra var som en flicka, kort och ynklig. Han saknade sin döde son så mycket att han inte ville acceptera fler flickor. Han hade redan 2, sa han. Gubben tvingade mamma att klä på mig pojkkläder. Jag skulle gå och bete mig som om jag var pojken. När jag var 12 år fick jag mens. Menstruationen gjorde min roll som pojke svårare och mina bröst växte. Under det året blev jag lindad för att dölja brösten. De växte ju fortare än resten av kroppen. Jag blev sjuk och vägrade att gå till skolan. Då han inte längre kunde tvinga mig att vara pojke lovade jag att gå in i socialistpartiet. Detta gladde honom. Jag var inte så dum som han trott. När jag arbetade i samma grupp som du den sommaren var han nöjd. En militant flicka hade han inte väntat sig. Innerst inne avskyr jag socialismen. Jag förstår inte varför vi ska blanda oss med fattiga och okunniga människor. Arbetarna kommer aldrig att lära sig. Se bara på deras lägenheter i höghusen. Se på de som bor några gator längre in i området eller de som inte bor i lägenheter. De kommer aldrig att lära sig. Har du sett hur familjen med 10 barn bor? Har du sett hur tanten som äger kiosken, hon ovanför er, bor? Det är så äckligt. Lägenheterna har inte kapacitet för så många människor. Tänk bara på dina grannar på första våningen och vad de har gjort med terrassen. De har redan byggt ett skjul där. De har skaffat kaniner och hönor. Hönor i ett bostadsområde. Det ryktas att de brutit upp hela parkettgolvet och planterat potatis. Men det måste vara en skröna, sa jag. Nej, absolut inte. De är inte ensamma om det. Alla som har hörnlägenheter har tagit delar av marken som tillhör allmänningen. De fattiga kommer aldrig att lära sig. De är underutvecklade. Väninnan blev mer borgerlig och jag själv mer radikal. Jag stannade hemma och hjälpte mor med tvätten. Städade och erbjöd mig att köpa färskt bröd blåsiga dagar. Jag kallade inte far för den äckliga gubben längre eftersom jag förstod att alkoholism kan ha sociala och genetiska orsaker. Han var sjuk och en sjuk människa behöver hjälp och vård. Han ska inte frånta sin mänsklighet. Jag ville inte längre förgifta honom. Jag höll inom mig alla hemligheter och kände mig mer i balans med mig själv. Och skrek mindre. Jag studerade till sent på kvällen. Och i mån av tid hjälpte jag far som numera var trevlig och öm mot oss. Det var som om han återfått glädjen att ha en familj. Han fortsatte att hjälpa andra. Jag besökte ofta hippiefamiljen och kom hem med många böcker. Och tillbringade mycket tid i olika möten. Det rådde ett slags harmoni.